Nu ska vi prata om armtag. En formel som alltid gäller för frisim, det är att framåtdrivande kraft minus motstående kraft är lika med farten. Och vad gäller armtagen är de den stora delen av den framåtdrivande kraften. Om vi liknar mig som simmare, eller dig som simmare, vid en kajak med inneboende kajakpaddlare, så har vi en paddel som sträcker sig från fingertopp till fingertopp. Där. En paddel består av två saker, av ett skaft och ett blad. Och då kan man tänka sig att gränsen mellan skaftet och bladet går handled, armbågsled eller axelled. Handleden funkar inte för handen är alldeles för liten. Axelleden funkar inte heller för axelleden sitter direkt på båten. Men däremot, det här är våran paddel från armbågen till fingertoppen. Och när vi vet det, då vet vi också att vi vill dra kroppen fram i vatten med hjälp av underarm och hand. Och det här är rätt så klart att se när man ser att den stora delen av paddeln, det är underarmen. Underarmen är större än handen, även om man har, utan att man har underarmar som Carl Alfred. Övningar för att träna på att använda hela underarmen för en framåtdrivande kraft. Det kan vara att simma med knuten näve. Sådär. Då måste man använda underarmen för att få en optimal framåtdrift. Och övning nummer två kan vara att simma som man gör när man spelar vattenpolo. Det vill säga att man lägger huvudet ovanför vattenytan eller hakan i vattenbrynet och simmar sådär. Då måste man också hugga ner underarmen smidigt. Paddlar eller inte, det är en samvetsfråga. Det beror lite grann på hur bra man är på att använda underarmen när man simmar. För stoppar man på sig en paddel och så ger man tusan i att använda underarmen, då är det en negativ belastning. Men gör man ett korrekt armtag och trycker ner badbollen, då är det bra med paddel. Vid simning av paddlar så bör man vara lite uppmärksam på hur det känns i axeln. Speciellt om man korsar över och lägger stor kraft där, så kan man få en alltför hög belastning långt ut på axeln. Och det är inte bra. Utan ta det lite lugnt när du använder paddlar och var lite bredare i början av draget. Lycka till! Mm.